är klar för start, lopp 12. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i det 12:e och avslutande loppet för dagen. Nummer 2, Boldface, är det som öppnar bra. Det gör även nummer 1, Hercules Jettorp. Men 2, Boldface, kör sig till tätena in i den första svängen. Följs då närmast av ett Hercules Jettorp. Som trea sedan nummer 3, Get the Picture. Därefter 4, Global Daylight. Ur den första svängen kommer Adrian Corgini tillsammans med egen tränare nummer 2, Bold Face. Som passerar 500 meter på 19,1. Följs närmast av 1, Hercules Jettorp. Sedan en liten lucka till 3, Get the Picture. 4, Global Daylight. Ytterligare lucka sedan till nummer 5, Global Deadline. Då är 4, Global Daylight, ute i andra spår. Avancerar framåt här uppeutvändigt ledande nummer 2, Bold Face. Som har dryga 1200 meter kvar till mål och leder. Kommer åt till 1000 meter. Passerar dessa på kilometer tiden en 18,4. Längre ner, efter en liten lucka, också nummer 6, Premier Toma. Det har nästan som har 1000 meter kvar till mål i dagens 12:e lopp. Han förs av 2, Bold Face. Hercules Jettorp är andra. Samtliga uppradade på innerspår här med 850 meter kvar till mål. 2, Bold Face leder ut på den sista bortre långsidan. Börjar nu skruva upp tempot där framme. 1, Hercules Jettorp är just nu den enda som kan haka på. De kommer till 1500 meter, passerar dessa på en 17,5. 2, Bold Face och 1, Hercules Jettorp öppnar upp en lucka till de övriga. När vi går in i slutsvängen för sista gången idag så leder 2, Bold Face. Ut i andra spår längre ner också nummer 3, Get the Picture. Mitt i slutsvängen leder 2, Bold Face. Skuggas fortsatt av 1, Hercules Jettorp. Dessa två har nu en mycket stor lucka ner till de övriga. Det är nummer 2, Bold Face, som leder. Ute nu i andra spår nummer 1, Hercules Jettorp. Inför upplopp för sista gången idag, 2, Bold Face leder. 1, Hercules Jettorp finns utvändigt. 2, Bold Face, 1, Hercules Jettorp i andra spår med hundningen kvar. 1, Hercules Jettorp eller 2, Bold Face, sista biten emot mål i grepp för Anders Svanstedt och 1, Hercules Jettorp. Ordningsföljd 1-2. Hercules Jettorp är uppförd av Maria Esberg och Thomas S. Andersson. Det är Team Geta AB med flera som äger. Det är Thomas S. Andersson som tränar och i sulkin Anders Svanstedt. Grattis! Tack! Det var fantastiskt. Vilken kusk vi har! Och vilken häst! Och vilka barn vi har som har jobbat så mycket med hästarna. Helt otroligt. Mm. Det blir ju stort och starkt. Ni är ju en relativt liten uppfödare. Och så möter ni en Colgjini-häst i en duell. Och det här var ju liksom... Svensk ravsport är ett nötskal på något vis. Ja, det var skönt att få slå de stora. Äntligen. Vi har väntat på en seger i 2 år nu. Jag till och med jublar när han vann kvalet. Ja, jag sa det. Nu fan åker vi hem och öppnar en flaska bubbel för vi vann en kval. Vi har inte vunnit ett lopp på 2 år. Du drack ni bubbel efter kvalet? Jajamän, det gjorde vi. Så nu ikväll då får vi fan med fira.
ska man ju göra när det går bra. Ja, man måste passa på, för det är så jävla sällan man gör det. Gör det. Så där. Och Yvonne är, hon är med och delägger honom. Jättekul. Ska du också fira som helvete, Yvonne? För här är ja, det får nog bli. Det får nog bli. Men de är på hotell i natt och vi åker tillbaka till Skåne. Men hur känner ni familjen Geta? Vad sa du? Hur känner ni familjen Andersson eller Geta? Sen många år tillbaka har vi hållit, jag hållit på med trav. Sen många år tillbaka, men inte de senaste 15 åren kanske. Men nu köpte vi oss på hand lite grann. Så det var ju en lyckolott. Grattis. Tack, tack. Och mannen som har orsakat en hel del firande ikväll är Anders Wanstedt. Grattis. Tack så bra. Alla segrar är roliga, det vet jag. Men det här måste ju vara kul på riktigt. Ja, när jag gick över mållinjen så tänkte jag att den här tavlan kommer hinna eller hänga på ett fint ställe. Så jag var tvungen att göra en segergest, tänkte jag. Det var därför? Ja. Tror du inte det? Jo, absolut. Den kommer ramas in. Berätta om Hercules Hjärtan. Körde honom i kvalet och det var väl ett ganska ihåligt kvallopp då. Så vi kom i mål på 20,5 eller sånt där och han sprang i sin ensamhet så där och hade en montéhäst att sparras med. Men jag märkte redan i värmningen idag att han hade tagit det kvalloppet på bästa sätt och han var mycket alertare och ja, rappade i steget helt enkelt. Och sen så fick vi ett bra lopp. Adrian drog på i ett jämnt tempo då, så att han kändes jättefin hela vägen. Skön duell det blev. Ja, var det det? Det tycker jag. Ja, det tyckte jag med. När kände du att du skulle vinna? Jag kände redan 400-500 kvar att jag hade jättemycket att köra med. Sen så sprang ju Adrians häst och vinglade lite hit och dit. Och de hästarna vet man ju inte. När de får en häst utom sig så kanske de tar i lite extra. Men jag hade mycket att köra med. Så det var ju jättefin upplevelse. Uppsyn. Nu är det 2 år sedan mellan segrarna och Maria. Det känns inte som att det tar 2 år igen med den här i alla fall. Nej, det borde det inte vara. Jag kom faktiskt ihåg Skeva Gertrop på Åmål. Du också? Ja. Spets och slut var det då. Grattis. Tack. Anders Wanstedt, familjen Andersson och Hercules. Gertrop avslutar kvällen här på Åmål.